Då är det vittnesförhör med Raja Persson och det åklagaren som inleder. Varsågod. Tack. Ja, jag har förstått att du har haft en långvarig bekantskap med hela familjen Löv Larsen. Ja, ungefär cirka 24 år. Ja, kan du berätta hur du liksom blev bekant med dem och hur det sedan sett ut i umgänget mellan era familjer? Ja, det började med att Bent och jag arbetade ihop, för jag är sjuksköterska. Mm. Så vi träffades på min arbetsplats då. Han var läkare och så jag var sjuksköterska då. Och sen blev vi goda vänner där. Och sen sammanförde vi våra familjer efter det att vi hade köpt varsitt gammalt hus. Mm. Man kan säga. Ja, och så har vi träffats med familjerna. Mm. Ja, lite då och då. Mm. Mm. Och då har barnen också varit med? Förstås. Barnen har varit med. Mm. Ja, från början då. Mm. Mm. Om du skulle beskriva lite grann Bent och Anette som föräldrar och som personer när det gäller deras förhållande till barnen och sådär. Deras förhållande till barnen och till familjerna. Familjen har varit väldigt kärleksfull. De har varit väldigt beskyddande med sin familj. De har varit... vänskap har byggt på en stor respekt för varandras familjer. Mm. Och för att vi har... Det vi har pratat med varandra, så har vi pratat med det i största förtroende. Mm. Mm. Det har varit en bra vänskap. Mm. Efter att... I början så var ju barnen med mera. Mm. Antingen hemma hos oss eller hos Anette och Bent i deras stora hus i Jo. Mm. Sen växer ju barnen upp då. Och då vill de kanske inte vara med lika mycket. Mm. Ja. Men vi har fortsatt att träffas ändå. Och vi har ändå träffats barnen även i vuxen ålder då och då. Mm. I olika sammanhang, familjesammankomster och så. Mm. Mm. Och nu, man säger, sista perioden, har ni träffats någonting då också? Vår sista middag tillsammans var hemma hos oss. Och det var tredje advent 2019. Mm. Och då pratade vi mycket med varandra. Och sen hade vi bara telefonkontakt vid nyår. Mm. Och men då pratade vi ganska mycket, även djupare saker då, när vi var hemma hos oss. Mm. Och när jag kan ju höra med det var lite grann, för det har kanske inte kommit fram, vid det nu senaste tiden när det gäller deras, de var fortfarande yrkesverksamma ju. Ja. Även Bent, även om man är egentligen över pensionsåldern. Ja. Och jobbade han någonstans då? Han jobbar på ett privat vårdföretag då. Mm. Han har ju egen delägare i ett vårdföretag. Mm, som läkare då också? Ja. Mm. Och när det gäller Anette, vad jobbade hon någonstans? Anette jobbade på Skarbos sjukhus som chef för läkaresekreterarna. Mm. Och Anette och jag träffades även någon på sjukhuset. Vi åt lunch tillsammans och så. Mm. Okej. Okay. Mm. Mm. Lite grann då hur det sett ut där, vad du har sett och känner till när det gäller då deras gemensamma son Mikael och den förhållandet som har varit mellan honom och sina föräldrar. Hur skulle du säga om det du har sett? Från Mikael var så liten, han var bara 4 år när vi träffades första gången. Mm. Och då var de gäster hemma hos oss. Och han var mycket artig liten pojke. Han uppförde sig väldigt fint. Och gentemot både mot oss och föräldrarna också. Mm. Och sen... det här är jobbigt. Mm. Kan du ställa några frågor? För jag fastnar lite. Lite grann ser ni, allt eftersom han växte upp och blev lite äldre då. Ja. Hur gick det med skola och sådär? Ja, jag vet att föräldrarna, de så många gånger att de kände sig lite otillräckliga på grund av att det gick väl på sig precis i början på skolan. Men sen behövde han nog en hemundervisning. Mm. Bland annat för han orkade inte riktigt med det här
sociala biten i skolan. Mm. Och sen har åren gått och vi har träffats då och då fortfarande, så har Mikael alltid varit väldigt tillbakadragen kan man säga. Mm. Som jag har uppfattat det. Mm. Men fortfarande väldigt artig och aldrig några hårda ord mot, varken mot föräldrarna. Mm. Och inte från föräldrarna mot honom heller, som jag vet. Mm. När träffade du Mikael eller sen Josefin då senare? När träffade du? De sista gångerna så han var ju inte så, han började rymma hemifrån ganska mycket och då hade vi svårt då. Och det kunde vi inte träffa honom. Mm. Och kan du berätta om något sånt tillfälle som du kommer ihåg? Om det... och den första gången, det var ungefär 10 år sedan. Mm. Då var vi bjudna till familjen Löf Larsen på middag på kvällen. Mm. Och Annette ringde på förmiddagen till mig och sa att vi får ställa in det här bara för att Mikael har gått hemifrån. Vi vet inte var han är. Vi är helt och vi letar överallt. Och vi vet inte vad vi ska göra. Mm. Så vi får ställa in. Men alltså, vi kommer i alla fall hem till er. Bara på en kopp kaffe på eftermiddagen och så stötta er. Mm. Och vi kom dit och de var mycket oroliga. De satt med varsin telefon. Mm. Och försökte på alla sätt och vis att hitta sin son. De var jätteoroliga, undrade vad som hade hänt. Mm. Och då, vi blev också oroliga, ingen visste riktigt. Men sen hände väl, så småningom så fick de ju kontakt. Mm. Så det, och sen, men sen har det hänt flera gånger att föräldrarna har sagt att Mikael är någon annanstans och vi vet inte var han är. Mm. Mm. Och den oro som de varje gång då har förmedlat till oss i alla fall, det var väldigt äkta. Mm. Mm. Det är mest kanske Annette och jag som pratade. Mm. Vi var ju två mammor och kunde prata väldigt mycket samma språk och samma oro för våra barn. Ja, pratade Annette någonting om hur de liksom, eller om de försökte hjälpa Mikael på något sätt? Ja, de är ju väldigt professionella som föräldrar. Mm. Men de har sökt hjälp ganska tidigt, vad jag förstår. Mm. Både inom barnpsykiatrin och även sen inom vuxenpsykiatrin och försökt att, vad jag har uppfattat så har de hela tiden försökt att stötta Mikael så mycket som möjligt. Och nu säger jag Mikael och Josefin ganska skönt. Mm. Jag har stöttat mycket. Vad jag vet så har han ju inte jobbat så mycket utan han har alltid haft ekonomi genom sina föräldrar. Okay. Mm. De har sett till att det ska vara alla barnen skulle få det bra. Mm. Mm. Vi pratade vid ett tillfälle till och med lite juridiska saker eftersom vi båda hade särkullebarn i våra äktenskap. Mm. Och hur man ska skriva om. Och då såg de att de var väldigt noga med att ingen av barnen skulle känna sig utanför. Mm. Alla skulle bli rätt behandlade i sitt testament. Mm. Eller vad man nu skriver. Mm. Har du någon kännedom om sedan då Josefins inställning då, gentemot Annette och Bent? Och hur han eller hon har upplevt det här? Nej, jag har aldrig hört dem vara osams. Nej. När vi har suttit vid middagar så har alltid varit tack för maten. Det har varit väldigt artigt, men väldigt kort. Och sen så senare så försvann ju de här ungdomarna till sitt eget. Och även vår son var med också. Mm. Så vi hade en barn från båda håll. Mm. De satt med sina datorer och sådär. Ja, har Annette sagt någonting om hur det har varit förhållandet? Var? Ja, hon har ju pratat om sin oro mycket. Mm. Och hela tiden säger, var får man hjälp? Och vad ska man göra? Mm. Och även om de var väldigt beskyddande utåt och pratade inte så mycket, men
till mig har hon sagt i alla fall att hon var väldigt, väldigt ledsen. Att hon gjorde allt vad som hon tyckte var i. Vad hon kunde göra, men det räckte inte. Mm. Har hon sagt någonting om vad Mikael och sedan då Josefin tyckte om dem som föräldrar? Nej, jo, hon har nämnt vid något tillfälle då att vad vi än gör så blir det inte bra. Mm. Mm. Ja, det har ju. Ja. Den senaste incidenten var då när vi satt hemma hos oss på middagen. Mm. Då berättade Annette om en resa som Mikael hade varit på utomlands. Mm. Kan jag berätta precis vad hon sa? Ja. Jag tror det var polisen som var inkopplad då, och jag tror Mikael hade varit i Barcelona. Mm. Och han skulle komma med flyget hem, för det var, han var satt i något flyg från myndigheternas sida då, till landet där. Mm. Och Annette åkte dit och hämtade, vi väntade jättelänge där nere innan Mikael kom ut då. Mm. Och sen när de åkte hem i Annettes bil på motorvägen var och körde ganska hög hastighet. Mm. Då hade Mikael börjat trycka henne i håret i bilen. Och jag vet inte riktigt om så att han fick någon sorts blackout eller någonting, men Annette var rädd att hon skulle köra ihjäl sig på den resan innan hon kunde få bilen från innefilerna till utefiler så att hon kom undan den andra trafiken. Mm. Då var hon jätteledsen och så att hon trodde att hon skulle dö i bilen. Mm. Men det hon har berättat för mig. Mm. Och kommer du ihåg när hon berättade det? Eller? Hon berättade att hon nämnde detta. Redan innan, men nu kommer jag inte ihåg vilken datum vi var hemma hos dem på middag. Men sen pratade vi igen om detta den tredje adventen och var hemma hos oss. Mm. Och då hade hon grät och var jätteledsen. Mm. Hon sa att... Ja. Har hon berättat någonting mer om det här att Josefin eller innan då Mikael skulle ha varit... arg på henne eller på henne? Ja, hon sa det att hon blev nog arg för någonting som inte hon visste vad orsaken var. Ja. För det kom så plötsligt. Mm. Så... Mm. Och hur blev det liksom, fick du en uppfattning om Bent och Annette, liksom hur de kände inför till exempel besök eller... De var lite stressade när Mika skulle komma hem. Men de hade... Man, som de sa också att det är väldigt svårt att sluta älska sina barn. Mm. Mm. Ja. Har de gjort någonting eller känner du till några åtgärder de har gjort... Just för att de inför situationer undviker sådana här situationer. Inte mer än det att de har sett till att Mikael har alltid haft ekonomisk hjälp. Mm. Och hemifrån. Och att han har ju ändå haft ett hem att komma till hela tiden. Mm. Även om han har ju varit borta hemifrån flera tillfällen. Mm. Ganska långa tider. Mm. Så de inte har vetat var han har funnits. Mm. Och då har oron varit jättestor. Mm. Och det är klart, det blir föräldrar oron. Man vet inte vad som händer. Mm. Och vad som... Mm.
Och du har nämnt också att de pratade om att de ska göra saker i huset, någonting. Jo, de pratade någonting om utan lås, men om orsaker var, ja, de var rädda. Mm. Uppfattade du dem som rädda? Ja, det uppfattade jag. Mm. Bara för de kunde inte riktigt lita på längre vad som kunde hända, för då hade det hänt som den här incidenten i bilen. Mm. Och då efter det så blev de ju väldigt, väldigt rädda. Mm. Så jag uppfattade dem rädda, men ändå försökte de hela tiden ändå skydda familjen. Ja. Jag har inga mer frågor, tack. En målsägare på fråga? Nej, tack. Har du gått? Nej, tack. Nej, då så, då är förhöret slut. Då behöver du...